Den här gången vill juryn träffa två utav er. Jenny. Johan. Kom, varsågoda. Lycka till. Tack. Det var 10 personer här inne som hoppats på att gå till slutaudition. 5 har vi redan skickat hem. 3 sitter där ute. Och vi har några saker som vi skulle vilja säga till er. Börja med dig, Johan. Vi är imponerade av ditt uttryck. Jag tycker du är en artist. Och har en skön energi. Men vi är lite osäkra om du kommer klara det här. Du är ung, din röst är inte riktigt klar än. Du ska stå inför en stor publik, klara av press, media. Och vi tror att det kanske kan bli problem. När det gäller dig, Jenny, så tycker jag att du sjunger jättebra. Tycker du har en, vi kallar det, liksom du har en bra output, kommer låta bra bakom en mic. Men det råder delade meningar bland oss här. Tyvärr så visade du inte allt vad du går för. Men det skulle du göra. Gå vidare. Är det sant? Nej, lägg av. Nej, skämtar ni med mig? Åh, herregud. Åh, tack så jättemycket. Tack, tack. Jag ska verkligen visa. Åh, tack så jättemycket. Tack. Jag skulle också vilja säga en sak. Tyvärr så hade vi bara en guldbiljett, Johan. Ja. Men vi skulle vilja se dig på slutaudition också. Är det sant? Ja. Så om du kommer fram med din arm, så signar jag mitt namn på den. Så får du inte tvätta dig för att du kommer tillbaka. Så, där har du din guldbiljett. Grattis, grattis. Det känns så jäkla härligt. Alltså, men det, jag fattar inte att det här händer. Det känns som att liksom jag inte händer på riktigt, utan det bara händer på tv. Liksom. Alltså, det är så svårt att förstå. Alltså, det här är så jäkla stort. Yes! Wow! De två sista, grattis, tack. Grattis. Tackar. Spring iväg och ladda inför slutaudition. För nu är faktiskt årets turné helt över. Kom hit, kanon, ni behöver inte springa så långt.